Jag heter Emma Svensson och är fjällledare och lavintekniker, och idag ska vi prata om lavinsäkerhet. Och det första du behöver är en lavinsändare. Gärna en modern variant med 3 antenner och lång räckvidd. Du behöver också en probe. Se till att den gärna är runt 2,5 meter lång. Du vill också ha en spade med ett skaft som går att fälla ut och ta loss så att det blir lätt att förvara den i ryggsäcken. Du vill också se till att det finns en platt yta här där du kan trycka foten. Och om du ska ut på fjället så kommer några tips här. Kolla lavinprognoser.se. På flera fjällområden i Sverige så finns det professionella lavintekniker som jobbar med att ta fram lavinprognoser. Och såklart kolla väderleksrapporten. Gör en turplanering. När du gör din turplanering, titta på kartan. Många digitala kartor i appar har idag en lutningsgradering där du kan se hur brant det är. Och på så sätt kan du planera din tur så att du undviker lavinterräng. Om man vill undvika lavinfara helt så ska man hålla sig på lutningar på under 30 grader. Något av det viktigaste är ändå att du lär dig om laviner, att du går en kurs. Svelav har jättebra utbildningar. Och sen kan man göra en kurs varje år inför varje säsong för att friska upp minnet. Ta med dina kompisar och träna, för det är de som kommer gräva upp dig om du hamnar i en lavin och du vill vara säker på att de kan, att de vet vad de håller på med.